Jeg heter Maud, og jeg liker Jernkartoriet. Hvorfor da? For at man lærer så mye. Hva har du lært deg da? Jeg lærte meg at man, at appelsiner ikke kan flyte uten skal. Du kan bare flyte med skal. Hur kommer det sig då? Jo, för att det som är kvar av själva apelsinen, det pressar inte bort tillräckligt mycket vatten för att kunna flyta. Så skalet är ett slags flytväst på apelsin. Mm-hmm. Tycker du att det är bra med vetenskap? Ja. Varför? För att man lär sig mycket. Börjar man inget får man ingenting veta.